Yes, yes, parampé. Ah. Inte 6-5 men de ser upp till mina texter. Ingen typ av botanik men de ser hur jag växer. Nice flow possession, tight som korsetter. Spottar tyngd alla Tyson från läppen. Inga high school balletter. Mannen han sopar resten under mattan. Underskattar din plats i toaletten. Hämtar beef, halvkrugg, halvkokad fläskläpp. Inte stjärnkoppen, den bästa ingrediensen. Killen han glänser, brinner som bränsle. Målar upp bilder som en pensel. Parampé, parampé, GBGs bästa utan konkurrens. Det där P1 ger dig känslan av poltergeist. Det är svårt att somna skraj, mannen jag såg på dig. Sluta spela någon du inte är din påfågel. Yes. www.parampunkt.nu.